Ordnar du inte han en applåd på födelsedag? Det är ju det vi svenskar är så dåliga på, att uppmuntra varandra lite när inte det behövs, för det är ju då det behövs. Jag vet, ja men det är jätte... Man kan säga till dig att du är jättesnygg. Ja, vad fan? Man kan ljuga. Bara man uppmuntrar. Jo, det är faktiskt sant. Och jag glömde av en sån där grej som man verkligen borde komma ihåg och uppmuntra häromdagen faktiskt. Jag glömde jävla av våran bröllopsdag. Nej, inte vår. Nej. Nej, det visste du. Ja. Gjorde du det? Ja, visst. Oh, yes. Vad sa din käring då? Då blev hon vansinnig. Nej, hon sa ingenting. Ingenting? Nej, hon har inte sagt något på 14 dagar. Ja, det ser du. En gifter och missar sånt. Skilsmässa. Nej, tror du det? Men den största anledningen till att det blir skilsmässa idag, det är att det går för fort. Går för fort, va? Nej. Alltså, jag gifter sig för tidigt. Jaha. En gifter sig för tidigt med folk. Jag menar en gift ju som är folk ni inte känner. Vad fan, den är ju inte en släkt med dem. Jag menar dig. Så därför så är det inte så lätt. Det skulle varit en lag på det. Det skulle vara lika förbjudet att gifta sig när den är nyförälskad som det är att köra bil när den är full. Det är samma fara. Nej, men fan, gifter man sig när man är nyförälskad, då får man ju livstid. Då kör jag ju heller fuller och sätter in ett halvår så är det över.